Välkommen tillbaka till Clue News. Hörni, det är semestertider just nu och därför så kommer också videos komma lite grann när jag typ har tid och lust. Idag är en regnig dag så då tänkte jag att vi tar tempen på sociala medier. Toppmäklaren Adam som var vd för Unik Fast döms nu till fängelse för ekobrott och grovt bedrägeri. Det här skriver alltså TV4 Nyheter. Ja, men Adam hade en raketkarriär och sålde flest lägenheter i Sverige. Och inte nog med att han var stjärnmäklare, han blev också någon form av influencer där han dokumenterade sin framgång på bland annat Instagram och även anställde kända namn såsom Samir Badran. Ja, men kort efter att Samir gjorde sin mäklarutbildning så slutade han dock på Unik Fast och anledningen ska då ha varit att Samir inte pallade med säljtempot som Unik Fast hade då. De enligt källor arbetade som ett traditionellt säljföretag. Ja, men ni vet när man typ ringer på klockan om man får sälj och hela tiden jagar nya rekord. Ja, men det blev helt enkelt för mycket och för stressigt för Samir Badran. Och enligt TV4 så blåste då Adam en stor bank på mångmiljonbelopp och fuskade med bokföringen. Och nu döms alltså toppmäklaren Adam till fängelse för grovt ekobrott och även grovt bedrägeri. Och TV4 skriver då att under år 2020 så sålde Adam flest bostäder i Sverige sammanlagt för 1,3 miljarder kronor. Affärerna skedde på exklusiva adresser i Stockholm. Han slog snabbt igenom och vann utmärkelse. Adam som också styrde det egna högprofilerade mäklarkontoret Unik Fastighetsförmedling fick också bland annat delta i poddar och hålla i föreläsningar. Men tidigt på morgonen i början av maj förra året så vände raketkarriären. För Ekobrottsmyndigheten genomförde en räd mot Adams kontor i centrala Stockholm och grep toppmäklaren tillsammans med flera andra personer. Ja, men firman kraschade senare i en konkurs med miljonskulder. Åklagaren menar att toppmäklaren tillsammans med sin affärspartner lurat banker att bevilja flera mångmiljonlån som låntagarna annars inte hade fått beviljade. Ja, men det här skulle de då ha gjort det genom att förfalska lönespesar och även arbetsgivarintyg som då lämnades in till bankerna. Och efter en lång utredning dömdes då alltså Adam på fredagen till 3 år och 6 månaders fängelse av Stockholms tingsrätt. Ja, men Adam själv har svarat på frågor och anklagelser emot honom på sitt Instagram-konto. Hur många miljoner har du lyckats lura folk på? Förstår inte hur folk kan spekulera. Speciellt inte när allt är offentligt. Sådana här spekulationer jag får höra ofta. Det är varken någon kund eller någon bulvan eller någon tredje part involverad i min dom. Mina punkter rör sig om 5 bostäder jag sålde under 4 år privat innan jag blev mäklare 2015-2018. 1 privatlån 2019. Bokföring gällande Unik 2021-22. 3 handpenningar på Unik. Så till din fråga. Ingen människa har blivit lurad på pengar. Och företaget Unik Fast fick alltså en böter på 5 miljoner kronor och Adam och hans affärspartner har också fått näringsförbud på 5 år. Adam själv säger att han ska medverka på en intervju här på kanalen, alltså på Clue News. Så nu letar vi egentligen bara efter ett datum som ska kunna passa oss båda. El Lobbo har nu dömts för sexuellt ofredande, hemfridsbrott, olaga förföljelse och överträdelse av kontaktförbud. Ja, men det här ska alltså ha ägt rum för cirka 2 år sedan och offret ska alltså vara El Lobbos ex-flickvän som han också har sonen tillsammans med. El Lobbo ska bland annat ha slagit sönder en ruta hos sin ex-flickvän och bevisen för det här ska alltså ha varit att han blött ifrån handen och även erkänt det här till en anhörig. Men El Lobbo nekar till brott i rätten och skyller på att folk var ute efter hans ex-flickväns lillebror. Han var bara orolig, sträckte in handen och råkade skära sig på glas. Han ska även ha skickat en sexfilm på sig själv till exet för att göra henne svartsjuk. Det här är någonting som han då har erkänt. I alla fall, El Lobbo blev alltså dömd för det här. Domen innefattar då skyddstillsyn, deltagande i frivårdsprogram för att hantera relationsvåld samt en belopp på 30 000 kronor som man måste betala till offret. Dr. Disrespect misstänkt har skickat sexuella meddelande till minderåriga på Twitch. Ja, men Twitch-streamen Dr. Disrespect stoppas från möjligheten att fortsätta tjäna pengar på sitt YouTube-konto efter att det nu kommit fram att han misstänks ha skickat olämpliga sexuella meddelande till en minderåring
på plattformen Twitch. Det här ska alltså ha ägt rum någon gång 2017. Vi har stängt ner Dr. Disrespects kanal från YouTubes partnerprogram efter allvarliga anklagelser mot skaparen. Åtgärden innebär att kanalen inte längre kan tjäna pengar på YouTube. Ja, men det här säger alltså en talesperson för YouTube enligt Aftonbladet. Okej, men hörni, i ett inlägg på Twitter så erkänner också Dr. Disrespect att han har haft kontakt med minderåriga men säger att han inte gjort något som brutit emot lagen. Det var avslappnande, ömsesidiga konversationer som ibland lutade åt att vara opassande, men inget mer. Inget olagligt hände, inga bilder delades, inget brott begicks. Jag träffade aldrig ens individen, skriver han. Ja, men Dr. Disrespect bekräftar samtidigt att anklagelserna var anledningen till att han också blev avstängd ifrån Twitch 2020. Okej, men Dr. Disrespect röt sedan ifrån på Twitter och skrev: "Jag är ingen jävla förövare eller pedofil. Skojar ni med mig? Alla som verkligen känner mig vet för fan vad jag står angående de där sakerna. iShow Speed skapade kaos i både Sverige och Norge." Ja, men på grund av uppehållet i EM så valde alltså Speed att dra över till Sverige och livestreamade allt. Och i sin vistelse i Sverige så gjorde alltså Speed kaos på Ikea. Anis Don Demina streamsnipade Speed och tog en fet bild med honom utanför Gröna Lund. Och Speed skrev också ett DM till Sampe V2. Jag kontaktade då Sampe för att få reda på de snaskiga detaljerna kring konversationen mellan honom och Speed. Och det ska alltså röra sig om att Speed ville linka upp med honom och göra någon fet live. Han frågade också vad man kunde göra i Sverige. Men Sampe hade inte tid den dagen på grund av att han var i Göteborg. Ja, men det Sampe gjorde andra typer av jobb. Men vi kan ta och lyssna på vad det var Sampe skickade in till Clue News. Tjena, tjena. Nej, men vad fan, han skrev till mig kvällen innan han skulle livea och frågade ifall jag ville lita på någonting med honom på hans live i Stockholm. Men problemet var bara att streamen skulle vara klockan 10 på morgonen i Stockholm och jag var i Göteborg och hade några dagar kvar i Göteborg. Så det passade inte så bra tidsmässigt för mig. Jag kunde inte sätta mig på ett tåg och bara dra dit från ingenstans för jag hade massa grejer inplanerade. Men nej, han frågade lite grejer, bara saker han kunde hitta på och så vidare. Sen ja, får vi se. Vi kanske löser någonting i framtiden om han kommer tillbaka till Stockholm. Så det är väl det. Okej, men samma dag så drog också Speed sedan över till Norge där han totalt skapade kaos. Speed blev alltså fast i en souvenirshop på grund av att flera tusentals fan blockerade utgången. De kastade saker på rutan och iShow Speed skadade också sin fot när han skulle göra Ronaldos målgest. Speed blev sedan utburen vid 10-tiden till en bil på grund av att han då behövde uppsöka sjukhus. Och då blev han alltså påhoppad av fansen som drog honom i håret och även hoppade på honom ifrån biltak. Ja, men Aftonbladet Nöje säger att ju mer kaos, ju mer tittare, ju mer tjänar Speed. Aftonbladet Nöje tycker att han får helt enkelt skylla sig själv som streamar allt så att folk ska kunna streamsnipa honom. Vad tycker ni? Tycker ni som Aftonbladet Nöje? Kommentera det här nedanför. Okej, hörni, jag vill passa på att gratulera Ben Mitkus och Caroline som nu har förlovat sig med varandra. Okej, Ben Mitkus och Caroline väntar ju sitt andra barn tillsammans och nu har de då även förlovat sig med varandra. Och hörni, i samband med förlovningen så passar också Ben på att pranka traditionell media med olika former av, ja, men quotes. Och det här var förbannat roligt. Vi kan ta och kolla på det här, rulla klippet. Ben Mitkus har förlovat sig med kärleken Caroline Johansson. Det känns som om havet och oceanen... Det känns som om havet och oceanen har blivit ett med vattnet. Lisa och Henrik väntar nu sitt första barn tillsammans. På YouTube och Instagram så har man ju länge fått följa parets svårigheter med att skaffa barn. Det som gör att jag kanske känner mig lite besviken och ledsen är ju att det var några dagar där som jag kände mig väldigt säker på att jag var gravid. Att jag ändå hade hoppet liksom. Ja. Ja, och vi har ett ägg till. Men nu efter andra försöket med IVF så väntar alltså paret sitt första barn. Och det här fick vi bekräftat på Instagram där paret tillsammans med sina följare gjorde ett graviditetstest.
Vi kan ta och kolla på det här. Rulla klipp. Hoppas jag blir bra pappa. Det kommer bli. Ja men hörni, stort grattis till er. Vi har också fått nya lagar och regler i Sverige och några av de nya reglerna är att småbarnsföräldrar nu kan överlåta en del av sina dagar med föräldrapenning till exempel anhöriga som morföräldrar eller farföräldrar. Bokföringslagen ändras också och det kommer inte längre vara nödvändigt att spara kvitton och fakturor i pappersform om de har skannats eller fotograferats. Och hörni, efter den 2 juli så måste dryckesbehållare vara utformade så att plastlocket sitter fast under hela användningen. Det här gäller alltså för flaskor och kartonger under 3 liter. Men inte för plastkorkar som sitter på glas eller metallflaskor. Och det är väl egentligen den lagen jag ogillar mest. Jag hatar verkligen de där jävla plastkorkarna som sitter fast på flaskan. Hörrni, man får inte heller längre förneka förintelsen. Den som förnekar, ursäktar eller förringar förintelsen kan dömas för hets mot folkgrupp när brottsbalken ändras den 1 juli. Ja, men det här är några av de nya lagarna och reglerna. Vad tycker ni om dem? Ni får gärna kommentera det här nedanför. Okej, hörni, det var allt för dagens video. Jag hoppas ändå ni har uppskattat den. Om ni har gjort det får ni väldigt gärna tumma upp klippet och kommentera i kommentarsfältet. Kom igen nu. Visa lite engagemang för Clue News, okej? Vi ses i nästa video. Peace!